Liten kroppsfint utav Grön, serverar Jesper Jonsson. Ja, fin passning till Robin Andersson som lägger upp den i krysset. Han hänger upp den i krysset. En välplacerad fösning utav Robin Andersson som öppnar målskyttet den här eftermiddagen. 1-0 Västerås. Ja, Västerås håller i boll och kommer in i mittplan. Till slut får Jesper Jonsson bollen och kliver in i Edsbyn och hittar en djupledare på Robben som går in framför Jocke Svensk där och har gjort 32 mål den här säsongen på hörnor. Här kommer skott. Och var bollen? Den är mål! Och det är 33:e målet. Det bränner till lite här och det är tuffa tag bakom målet. Västeråsarna glömmer bort att jubla. Nu kommer de på att det kanske är läge att göra det för att slippa utvisningar. Robin Andersson som är där och rakar in när man ser ut så. Och sen får han en liten tripping när han ska åka därifrån. Det är väl det som är kul att se på. Mycket känslor. Intressant. Här då, Västerås igen. Landström. Ja, vad händer nu? Det är straff Västerås och nu brinner det nog till igen. Ja, Eidesjö har gjort tecknet. Han har höjt armen. Redo att skjuta för sitt 14:e. Han sätter den i krysset! Han sätter upp bollen i krysset och Joneby lyfter lille Joel. Hela Vori till Teemu Mäte som skjuter i mål! Och det där var en snabb replik från Teemu Mäte. Det är reducerat. 1-3 nu. Teemu Mätes 12:e fullträff. Ja, det är verkligen ett psykologiskt mål för er. Vad kan Edsbyn hitta på här? För mer nerv i matchen så behövs det ett reduceringsmål. Bollen går i mål! Och det är Tommy Mäte! Backen som skickar in bollen. Tommy Mäte gör 2-3. Och Tommy Mäte gör sitt 4:e mål den här säsongen. Ja, det var väl lägligt att få in det nu då. Precis vad Edsbyn behöver i den här matchen. Tror han går in. Nästa situation var nog bra att han hade hjälm på sig där. Här kommer Hedell. Nu vänder åt andra hållet. Hedell! Hedell är mål! Och det är 3-3! Hedell skickar upp bollen i taket. Och vi har kryssläge i matchen. Ja, en otrolig prestation här av Teddy Dell. Västerås skjuter. Espen täcker och Ted får bollen på kontring och trycker med full kraft framåt. Och, ja, riktigt bra gjort. Ja, vi har en situation. Och vilket rus Västerås bjuder på. Och bollen hoppar över bladet på Larsson. Det är 3-1 läge Västerås. Med Landström som serverar bollen till Grön. Och så returen. Den går inte i mål. Oj, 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 oj. Vilket läge. Och de kramar om varandra Esby-spelarna där. Vilken räddning av Karlström. Landström som tittar sig omkring och tittar att han har två stycken försvarsspelare med. Och det är ju en kamp det här mellan två giganter. Och Landström har styrning med offside. Offside. Det är offside på en Västerås-spelare. Inget mål. Robin Andersson. Nej, det är Fagers. Det var Robin tar han som första skytt. Han ser ut att vara sugen och det är bra skott och retur. Men inget mål än. Och Sjöström får undan bollen men bara till motståndarspelare. Helmers. Helmers. In i straffområdet. Helmers! Och mål! Och Helmers gör mål! Per Helmers gör 4-3 i Edsbyn. Det tog tid innan han började jubla. Utkastet till Wikblad. Och jag tittar mot domare Eidesjö som sträcker armarna i luften. Och Edsbyn har tagit semifinalserien till Västerås måndag kväll. Det står 2-2 i matcher. Och det verkar som att alla matcher ska sluta 4-3 i den här semifinalserien. Ja, jag vet att den första inte gjorde det, men nu verkar det som att man prenumererar på det här resultatet.